Ålands vatten producerar och levererar dricksvatten till 75% av Ålands befolkning från reningsverket vid Dalkabyträsk. Vi har idag ett mycket bra utgångsläge och hög kvalitet på vattnet i våra råvattentäkter Långsjön, Markusbällefjärden och Dalkabyträsk. Men vattenkvaliteten försämras. Vi lever i en tid med klimatförändringar, ökad befolkning och minskade råvarutillgångar. Därför har vi påbörjat vårt arbete mot en hållbar vattenförsörjning. Och vi är redan på god väg. Här vill vi visa vår metod för att utvecklas utan att skapa nya problem på vägen. I Ålands vattens strategiska utvecklingsarbete arbetar vi med vattenskyddsfrågor. Och genom EU-projektet Central Baltic Water Chain har vi haft möjlighet att koppla vårt vattenskyddsarbete till att också vara en del i arbetet för att rädda Östersjön. Att arbeta med vattenskyddsfrågor gynnar Östersjön, men det är förstås också någonting som gynnar en hållbar dricksvattenförsörjning. Hösten 2016 så gav vi oss in i en process för att strategiskt arbeta för en hållbar dricksvattenförsörjning för Åland och vatten av god kvalitet. Därför arbetar vi med den så kallade ABCD-metoden, eller backcasting. Och det har gett oss en möjlighet att rama in vår vision och våra målsättningar i villkor som talar om vad en hållbar dricksvattenförsörjning är. Ålands vatten valde att ha ett strategiskt angreppssätt och ville då även koppla arbetet till ett helhetsperspektiv och Ålands utvecklings- och hållbarhetsarbete. Vi hade 4 stycken workshops och med åländska mått mätt hade vi väldigt många medverkande från olika delar av det åländska samhället. Genom att använda detta strategiska tillvägagångssätt är det nu Ålands vattens uppfattning att vi har kunnat arbeta mycket kostnadseffektivt samtidigt som vi har fått en bred förankring av arbetet. Genom att så många har varit involverade i de workshoppar som vi har ordnat. Så vi tycker nu att vi har ett helt fantastiskt underlag och en ljus framtid att sträva emot. Att skapa ett hållbart samhälle där ett hållbart dricksvatten är en del i det stora är en tuff och komplex utmaning. Och för att lyckas behöver vi tänka i nya banor. Där vi får ihop delarna med helheten och nuet med framtiden. När vi med hjälp av ABCD-modellen har tagit fram vår färdplan för hur vi ska gå mot hållbarhet är det viktigt att ha rätt verktyg och indikatorer på plats för att följa upp att vi gör det vi ska och att vi går i rätt riktning. Genom en strukturerad överblick kan vi få ihop delarna med helheten så att vi undviker att förlora oss i borrhålen. Vi får också ihop nuläget med framtiden och hela leverantörskedjan och olika aktörer med varandra så att vi alla arbetar åt samma håll. Det gör att vi också kan vara hur kreativa och innovativa som helst samtidigt som vi kan vara trygga i att vi gör rätt saker i rätt tid. På det här sättet säkerställer vi att vi inte skapar nya problem när vi löser de gamla. När vi hade den första workshopen där vi skulle sätta visionen för vårt fortsatta arbete valde vi att arbeta med en mindre kärntrupp med samarbetspartners och experter och så bjöd vi in 2 av de andra vattenbolagen på Åland. Under den workshopen pratade vi bland annat om kärnvärden, målsättningar och så enades vi till slut om en vision som vi alla kunde ställa oss bakom. Workshop nummer 2 som handlar om nuläge, var vi befinner oss idag, så var vi en betydligt större grupp med personer från bland annat jordbruket, infrastruktursektorn och kommunerna och så förstås den här kärntruppen med vattenexpertis. Den här delen av processen var rätt tuff och till viss del faktiskt deprimerande. Vi lever inte hållbart idag, men vad betyder det i praktiken? Det var en jobbig workshop, men också nödvändig för att vi skulle kunna arbeta vidare. I det som vi kallar den stora workshopen med kreativa lösningar bjöd vi in stort för att vi ville att så många som möjligt skulle delta. I en sån här workshop är det bra att få in så många deltagare som möjligt och gärna också personer med olika bakgrund.
Dessutom är det ju så att alla berörs av dricksvatten, så ju fler desto bättre. Vid en brainstorming är det viktigt att komma ihåg att det inte finns några dumma alternativ. Tanken är att få fram så många bra olika åtgärder som möjligt. Det vi gjorde var att vi använde oss av post-it-lappar som gjorde att de som kom på en idé också kunde vara anonyma om de ville. Då var det fler som kände sig bekväma. En annan fördel är att jobba med post-its är att man kan flytta dem och kategorisera dem så att de passar sen när man sätter ihop helheten. Efter workshopen kunde vi sedan sammanställa en lista med förslag på alla lösningar. Och den listan blev 10 sidor lång. Vi har ett fantastiskt underlag för vårt fortsatta arbete. Vid den sista och fjärde workshopen var vi sedan kärntruppen igen. Och då hade vi till uppgift att sätta in åtgärderna enligt kategorier på en tidsaxel. Helheten bildade en färdplan. När vi hade gjort det så behövde vi sedan kontrollera att färdplanen stämde överens med visionen och de strategiska målen. Och vi fick komplettera med några saker som saknades. Det vi nu har framför oss är att förädla hela det här arbetet och att inte tappa det engagemang som har skapats. Vatten är en stor och komplex fråga. Dricksvatten är egentligen bara en del av det hela. Men helt klart är att arbete med vattenskydd gynnar inte bara dricksvatten utan även Östersjön. Redan i höst slår vi fast vår färdplan i Ålands vattenstyrelse. De kommande åren är viktiga för det fortsatta arbetet mot en hållbar vattenförsörjning. Nu behöver alla personer inom olika sektorer påbörja sitt hållbarhetsarbete så att vi blir fler som drar åt samma håll. Dricksvatten berör oss alla och för att alla ska kunna vara en del i att skydda vårt vatten vill vi att så många som möjligt ska kunna ta del av vårt arbete för en hållbar dricksvattenförsörjning. Vill du veta mer, gå in på vatten.ax.